Sverige börjar bli direkt obegripligt. I veckan så har vi alltså ett fall där ett antal personer, några är imamer, andra är andra religiösa profiler och ledare i ett antal muslimska församlingar runt om i Sverige anses utgöra ett hot mot rikets säkerhet och den allmänna ordningen. Och detta det är någonting som Säpo, Migrationsöverdomstolen och regeringen kommer fram till. Man kommer då även fram till att de här personerna ska utvisas. Okej, så långt så finns det en logisk tankekedja. Sen inträffar det att det finns ett verkställighetshinder. Man får inte utvisa människor till länder där de riskerar tortyr eller dödsstraff och det är väl en princip som, som är rimlig. Men vad som då händer det är alltså att man, att man försätter de här människorna på fri fot. Om jag förstått det hela rätt så, så finns det tydligen möjlighet att, att hålla dem internerade ett år men det har man alltså inte gjort utan då har man försatt dem på fri fot igen. Och vad det här landar i det är alltså att vi har en situation där man säger att en viss grupp människor är farliga. Farliga för samhället, farliga för andra. Och så försätter man dem på fri fot. Alltså det, det, finns, det finns ju inget rimligt i det här. All logik bryter samman på något sätt. Och Det finns många faktorer att ta hänsyn till i den här diskussionen. För det första har vi då frågan om rikets säkerhet och den allmänna ordningen. Uh, och uh, Det är ju statens främsta uppgift, vill jag nog påstå, att uh, upprätthålla allmän ordning. Att, att skydda medborgarna mot andra som vill skada dem. Uh, och uh, det har man ju då gjort naturligtvis. Uh, och uh, Frågan är exakt vad de har gjort, men det får vi inte veta. Uh, därför det är hemligt. Och Då kommer vi in på frågan om rättssäkerhet. Och, eh, nu är ju inte detta en vanlig rättslig prövning utan det här är ett utvisningsärende, ett utlänningsärende. Eh, så att, det här gäller ju inte samma, samma principer som i vanliga rättsfall, men trots det så kan jag tycka att det är väldigt märkligt, och knepigt och problematiskt om den som är anklagad för någonting inte kan få försvara sig mot dessa anklagelser, eftersom de inte får veta vad de är misstänkta för eller anklagade för. Så det där, det, det där är knivigt. Sen kommer frågan om religionsfrihet, vilket naturligtvis de här personerna personerna själva hävdar. Eh, och där kan man väl helt enkelt säga att gränsen för religionsfriheten, den går där brottsbalken börjar. Och Rimligen så måste då säga på regeringen ha ansett att den gränsen är passerad, även om vi inte får, får veta får veta exakt vad det handlar om. Eh, så så där finns, alltså det, finns, det finns viktiga och stora principer som som, som spelar in i det här fallet. Men framför allt, framför allt så är det här extremt politiskt känsligt. Det är politiskt känsligt därför att politiker i allmänhet och regeringspartierna i synnerhet de ser invandrare med muslimsk bakgrund som en viktig väljargrupp som man vill hålla sig väl med. Och Skälet till att vi har problem är att det har uppstått någon form av kritisk massa där människor med en viss religiös tillhörighet har blivit så pass många i vårt land att man börjar se radikala grupperingar utkristalliseras. Och Detta är ju då en konsekvens av den politik som har förts när man har släppt in de här människorna i landet. Så, så De åtgärder som, som regeringen vidtar när man, när man vill utvisa de här människorna Det är alltså åtgärder mot konsekvenser av en politik som regeringen själv har fört. Vilket gör det hela väldigt komplicerat. Och till råga på allt så så är ju regeringspartierna eh, framstående företrädare för det identitetspolitiska komplexet eh, där man ja, i någon form av Fortsättning på socialismen. Socialismen kräver ju alltid offer och socialismen kräver ju alltid kollektiva grupper som ska vara offer. Eh, det var så feminismen föddes och det är det, detta hela identitetspolitiken har, har sprungit. Eh, och här finns då naturligtvis även religionen som en fråga. Eh, och eh, det blir ju väldigt konstigt när när MPS-delen av vänstern samtidigt försöker vara champions för, för identitetspolitik samtidigt som man säger att en viss religion medför risker. Företrädare för en viss religion är under vissa förutsättningar farliga för vårt samhälle och för den allmänna ordningen. För det här ska vi också komma ihåg att om en vanlig medborgare kritiserar islam och problematiserar den ja, då är ju risken att den personen kommer att råka illa ut och anklagas för till exempel hets mot folkgrupp eller allmänt fulas ut för att, att att bli kallad rasist, oavsett hur, hur sakliga argument man än, man än har på fötterna. Och så Plötsligt så befinner sig nu regeringen <går> på sätt och vis i samma situation. Och nu, nu har vi då en situation att, att det som är olagligt, eller olämpligt, eller farligt eller dumt av en enskild människa att, att, att säga, att påstå om Islam. Det kan framföras av vår rödgröna regering och dess säkerhetspolis och dess rättsväsende. Utan att vara hets mot folkgrupp. Alltså det finns ingen logik i det här. Logiken bryter samman med den här punkten. Det, det går inte att Alltså maktutövningen, lagarna, samhälls, samhällets större funktionssätt blir inte längre förutsägbart när man blandar bort korten på det här sättet. Och så slutar nog det hela på, på, på ett väldigt, väldigt svenskt sätt. Nämligen att de här människorna försätts på fri fot om en med daglig anmälningsplikt till, till polisen. Men det hindrar ju inte att de, att de eh, kan vara farliga för andra de övriga 23 timmarna och 45 minuterna per dygn när de inte eh, stämtar in i polishusets reception. Och då är det inte jag som säger att de här människorna är farliga utan detta har alltså regeringen sagt. Så man, har, man betraktar vissa människor som farliga. Man har slagit fast att de är farliga. Och sen så skickar man tillbaka dem ut i samhället där de kan fortsätta vara farliga. Alltså Det finns ingen, det finns ingen logik längre. Det, det hela går inte längre att förstå. Som någon så, så fyndigt formulerade saken att, att nu är Gävle imamen utvisad till djävle. Nej, jag blir, bara, jag blir bara så trött på det här.